För jag frågar Peter, kuddarna bara på hotellrummen här nu. För jag tycker ofta att de är för tjocka när man kommer på hotell. Tjocka och långa, ja, oftast. Och just att sover man då på magen så får man liksom upp nacken i en konstig vinkel så här. Finns det något alternativ på kuddfronten eller kör ni med tjocka kuddar? Eller vi kör med tjocka kuddar, små kuddar, långa kuddar, smala kuddar. Alltså vi har så mycket kuddar på det rummet jag var, så var så badet jag i kuddar. Jag tänkte, var är det dyna? Vad heter dyna? Okay, men jag är inte så stor också, den största putan den täckte ju hela mig, så jag sov egentligen med bara den stora kuddan över mig en natt. Alltså det gjorde jag. Okej, okay, ja, jag förstår. Ja, det var svar på tal. Ja. Du, vi ska väl ha kurs här om en liten stund. Kurs? Ska vi ta det nu? Svenska kurs har vi planerat för dig. Alltså nu ska du jobba och vara här så mycket. Och många kanske tycker det är svårt att förstå norska. Det är för din egen skull, Petter. Vi kan väl avsluta med det lite snabbt här. Det tycker jag vi gör. Så ska vi veta att du har en hektisk dag här, Petter. Ska bara ladda upp den vignetten. Här har vi den. Nu ska vi lära Petter tala svenska. Nu ska vi lära Petter att tala svenska här, och då har vi tre lappar du läser innantill på så god svenska som det bara går. Ja. Vi ska bara säga avsikten med detta, och det är ju fantastiskt. Du kommer hit med din härliga norska, och det är som att höra en melodi när du pratar. Men det är också snyggt när du ändå är verksam här i Göteborg, om du kan säga några meningar på ren svenska. Alltså, så gott det går, Petter. Ja. Du läser innantill precis vad det står med svenska. Så svenskt du kan, Petter. Ja, och jag vill bara säga till alla de som hör på att jag har icke med mig brillen idag, så vi får se hur detta går. Ja, men det är klart. Lona Peters där. Pussar du aldrig brillen dina, Petter? Nej. Ja, nu har jag följt att jag är i dimman. Fras nummer ett, Petter. Varsågod, här kommer den. Sverige är ett härligt land. Ja! Den satt ju bra. Ja, fras nummer två, Petter Stordalen, kommer här. De snyggaste prinsessorna bor i Sverige. Ja, det är det. Ja, jag vet inte. Kanon. Och nu kommer fras nummer tre. Varsågod, den sista. Gunde Svan är den största skidåkaren genom alla tider. Ja! Och där är vi nöjda. Där är vi nöjda. Petter Ahl Stordalen, tack så hemskt mycket. Lycka till ikväll. Tusen tack. Och jag må bara säga en ting. Kom alle sammen, i kväll ska vi dra ett spektakulärt show på torvet. För show är för alla dere där ute, alla göteborgare. Kom, möt upp, jag ska varme i de minus 5 grader det blir ikväll. Ja, det är grymt, tack så mycket. Petter Ahl Stordalen.